Hej och välkomna! Idag ska jag visa hur man kan skriva ett program i Python som genererar en haiku, alltså en dikt som kallas haiku, det är ett speciellt typ. Och då vill jag att den som tittar på programmet eller använder programmet ska själv skriva in vissa av orden som ska användas i haiku. Jag är i ett verktyg som heter Replit. Det är en hemsida och du skriver bara in repl.it, Replit. Och så kan du skapa en ny Replit där. Och den jag har skapat har jag valt programspråket Python då. Så jag börjar med att zooma in lite så ni ser lite bättre. Och för att visa hur det funkar då, så när man ska skriva ut någonting på skärmen så skriver man print. Och inom fnuttarna skriver man det som ska skrivas ut då. Vi skriver tjohej och så trycker man run och så skriver den ut tjohej igen. Om jag vill att den som tittar på programmet eller använder programmet ska mata in ett ord, så använder jag input. Så nu har jag en variabel och den får värdet av input, och innanför input här kan jag skriv ett ord till exempel. Så variabeln ord får värdet av det som skrivs in av användaren då. Och så kan vi skriva ut igen bara för att se att programmet har förstått. Skriv så här. Du skrev. Så man gör ett plus emellan när man ska blanda strängar som denna och variabler som ord. Så där. Så vi kör run och då står det så här. Skriv ett ord, och det är samma som står här. Och så väntar de på att jag skriver ett ord. Då kan vi skriva god dag, och sen trycker enter så kör programmet vidare. Du skrev god dag, skriver jag fel. Så funkar det. Och med hjälp av dessa då så tänkte jag skulle bygga upp en haiku. Så då börjar vi med, och den här texten man kunde skriva i input, den verkar inte funka så bra här i Replit när det är långa texter. Så jag skriver först ut frågan som jag vill att besökaren ska besvara. Och då vill jag att man ska ange en tid på året. Tid på året. Eller en del av dagen. Eller en scen då. Och så får vi ge exempel så att man inte förvirrar dem. Till exempel sommar, morgon, eller strand. Sådär. Så första utskriften är ange en tid på året, del av dagen eller en scen. Och det kan vara till exempel sommar, morgon eller strand. Därefter gör jag den här inputen då. Och då har jag en variabel som heter tid. Även om det inte passar på scen så är det tillräckligt specifikt för att jag ska veta vad det är. Input. Sådär. Sen vill vi ha ett adjektiv. Ange ett adjektiv som beskriver den tiden eller platsen. Till exempel mörka, ljuva och så vidare. Och så gör vi en input. Adjektiv 1. Det kommer ett adjektiv till sen. Input. Sådär. Så nu har jag det man svarar på första frågan. Det hamnar i variabeln tid. Det man svarar på andra frågan hamnar under adjektiv 1. Sen skriver jag ett substantiv. Ange ett substantiv. Till exempel groda. Substantiv 1. Vi ska ha två av det också. Input. Och så kör vi en print till.
ovanligt tillsammans med det du nyss angav. Och så har vi ett substantiv 2 ska det vara. Substantiv 2. Input. Sådär. Sen ska vi ha nästa adjektiv. Nej, vi ska ha en print först. Print. Ange. Ytterligare ett adjektiv. Jag glömde mina fnuttar. Och det ser man för att färgen blir fel. Nu ska vara rött. Sådär. Ytterligare ett adjektiv. Till exempel horig eller liten. Adjektiv 2. Och så en input på det. Så där blir många ord detta. Och till sist ska vi ha ett verb också. Ange ett verb. Det var konsekvent här. Till exempel sjunger, springer. Verb lika med input. Sådär. Så nu har vi samlat in all informationen och vi kan ju bara testköra det för att se hur det ser ut. Ange tid på året skriver vi hej, tjo, det man kan skriva om man vill här, reagerar inte. Så, och sen händer ingenting för jag har inte sagt åt den vad den ska göra med alla de här orden, den bara registrerar orden egentligen. Så nu ska vi ju sätta ihop det här till en dikt då. Och det gör man med print. Och då skulle man kunna börja här med nattens. Och så lägger vi till adjektiv. Adjektiv 1. Och sen får man liksom själv lägga in att det ska vara ett mellanrum mellan orden. Sådär. Så det här är bara ett mellanrum mellan orden. Så här kommer det en sträng som står nattens. Det kommer vara samma för alla utskrifter. Sen kommer det adjektivet man angav. Och sen ett mellanrum. Och sen vill vi ha tid då. Vi ska se hur det ser ut om vi skriver ut nu bara. Vi testar. Ange en tid på året. Vi ska se, vi tar vinter. Och sen ett adjektiv som beskriver det. Glada. Substantiv tar vi en häst. Och något som är ovanligt med det då, choklad kanske. Ytterligare ett adjektiv. Ful. Och ett verb, skriker. Nu skriver ni bara ut de första. Nattens glada vinter. Ja, men det blir bra som första rad. Gör vi en rad till. Då kan vi ta en grekisk. Så tar vi adjektiv 2. Och sen ska vi ha en substantiv. Ett. Och sen så får vi ha ett mellanslag här. Och sen så lägger vi in ett verb. Och sen tar vi en sista raden här då. Njuter av kan vi använda. Och så lägger vi in substantiv 2. Här borde vara hela dikten.
titta en tid på året. Då tar vi kväll. Någonting som passar det då. Mörka. Substantiv. Vad sa vi? Häst kan vi köra igen då. Ett substantiv som är ovanligt tillsammans med den. Vi tar choklad då. Ytterligare ett. Horig. Och ett verb. Skriker. Nu får vi haikuna. Nattens mörka kväll. En grekisk horig häst skriker. Njuter av choklad. Fantastiskt bra dikt alltså. Nu ser ni att ni som är svensklärare här. Att det ska vara ett kommatecken här. När man räknar upp grekisk horig häst. Så vi kör det efter grekiska. Det är ett kommatecken där. Och så testar vi kör igen. Tar vi något annat. Vi kan ta höst. Lada. Tapir kan vi ta. Och en vad ska vi ha? Resväska. Och då kan vi ha en ful. Ett verb. Sover. Nattens glada höst. Passar ju sådär bra ihop. En grekisk ful tapir sover. Njuter av resväska. Otroligt fint. Vill man inte att det här ska gå ihop med det man har gjort innan så kan man göra en radbrytning här. Det räcker att göra sådär bara. Ska se, nu kan jag bara trycka enter här för att komma ner. Ja, så blir det ett mellanrum däremellan. Och nu ser ni när man inte fyller in några ord så blir det bara orden jag själv har angivit här. Nattens en grekisk njuter av. Så enkelt kan man göra en haiku. Och det här kan man ju byta ut till någonting annat. Det behöver inte vara nattens. Det skulle kunna vara... kan ta en lokal kan man säga istället. Eller vi tar livet, det låter ju djupt. Och så kör vi en lokal här. Testar vi igen. Strand, mörka. Då tar vi groda här då. Häst. Orig. Sjunger. Livets mörka strand. En lokal hårig groda sjunger. Njuter av häst. Ja, går inte att göra bättre. Fantastiskt. Ja, så här kan man i alla fall göra om man vill skapa en dikt med hjälp av ett Python-program. Lycka till nu allihopa. Ha det så gott. Hej.